Matchens highlights, powered by Åbro. Och det handlar om AIK Troja Ljungby i Hovet. Rödén smyger han upp då. Jakobs framför kassen och nu är det fara här för Troja. Och pucken är lös och nu kommer skottet. Och det räddas också. Förstört här och sönderhackat av de här utvisningarna. Nu då, en väldigt bra läge nu. 2-mot-2 läge för AIK. Och skottet och returen då. Nej. Wilson. Vad gör han med pucken nu då? Och lov att skicka den ner till Tellin. Och här då, ja, med backhand så sitter den där i Hjälvert som gör målet. Kalle Hjälvert får chansen 2 gånger om. Och till slut så kan lång sekvens här utan någon avblåsning. Den här Lundberg. Lundberg och Antorp! Friläge med Johansson. Och där får vi äntligen en avblåsning. Sen kan triumfera. På det. Rundqvist tar en liten extra runda. Och här då, Imo skjuter och det styrs den i mål av Johan Boys Andersson med nummer 32 på ryggen. Jag tror i alla fall att det är han som är sist på pucken. Ja, Johan Boys. Det finns där tror jag spelarna. Fredén får i alla fall chansen. Och där är en backhand och den går utanför. Oj, så nära det var. Jens Jakobs. Här då. Ja, oh, där sitter den. I alla fall, det blir 2-1 för AIK. Ja, de var på gång där verkligen AIK i flera tillfällen. Men till slut så. Han löste den situationen på ett mycket bättre sätt. Jonsson tar den snabbaste vägen framför egen kassa. Hittar den fram? Ja, det gör den. Den hittar fram och det är Benker som gör mål här. Med 3 sekunder kvar av den andra perioden. Ett litet slumpmässig puck som studsade rätt väg för Troja. Och Sebastian Benker som jag efterlyst lite grann. Var är han? Fredriksson. Så bakom ryggen av Wenström. Wenström som är den som... Och här har vi nu... Ja, den är inne. Det är mål för AIK. Och det är Lindholm som svarar för förarbetet här till Kalle Hjälvert. Som är den som gör det där målet. Och de tar målvakten här. De måste få tag i pucken först. Oj, han gör en han gör en räddning där. På väg ut i båset. Robin Johansson. Är tiden alldeles strax ute. Nämligen i detta nu. Och 3-2 för AIK. Men vann ju skotten klart. Så seger för AIK mot Troja.